allihopa. Klockan är nu 07:10 och som ni såg så alltså ibland så vaknar jag rätt tidigt på morgonen innan alla andra vaknar. Så då brukar jag typ sätta mig vid datorn och kolla lite YouTube och sånt. Men jag vaknade 05:53 eller någonting sånt där, så att då satte jag mig vid datorn. Så att nu så tänkte jag välja kläder som jag ska ha på idag, ni förstår det. Och jag vet inte vad jag ska ha. För att det är ju inte sol ute i alla fall. Sen då ska man bara ta tights. Och en tröja. Men vad ska man ha på tröja? Och vad ska man ha för tights? Bra fråga! Ja, ingen aning. Jag hatar verkligen detta för att jag hittar aldrig kläder som jag vill ha på mig. Nej, det kan jag inte stå. Här har jag kjol och shorts. Kan jag ha någonting sånt? Typ leggings och kjol kan jag ha. Det kan jag ha. Nu ska jag bara komma på vad jag ska ha. Eller leggings och shorts. Eller något. Ja, men jag ska hitta kläder nu. Nu har jag tagit på mig och jag tog bara den här kortare. De här shortsen och så ett par vita leggings. Så att, det var det blev. Men nu så ska vi väl gå ner och se om jag ska ha eller vad de ville. Nu så har jag fixat håret, jag har borstat tänderna, jag har ätit frukost. Så nu så sitter jag och fixar videon som ska komma upp imorgon. Eller så här, jag ska fixa den. Så att det är det jag håller på med just nu, så att den kommer upp imorgon. För det är rätt bra om den gör det ju. För att den ska ju upp imorgon. Så vi får väl se. Men jag tror jag kommer hinna det. För det är inte så mycket att fixa. Så. Men det är det som händer just nu. Och klockan är 08:30 nu. Och jag vet inte när min taxi kommer. Men Maria sa att den kommer snart. Eller typ. Så tänkte jag pärla lite. Och jag håller på med ett Fia-spel. Och jag har gjort färdigt det. Så nu gör jag liksom figurerna man ska gå med. Och titta här. Alltså, jag vet inte om ni kan se hur små pärlorna är. Men de är jättesmå. Och, alltså jag ska se om jag kan visa er det här. Om jag, den är lite typ. Så, den här är den. Så. Vi hoppas på att den blir bra. Men nu så ska jag fortsätta med de här som man går med. Alltså gubbarna som man går med. Så det är det jag ska göra nu. Så har jag kommit hem, äntligen. Och klockan är 17:09. Och jag var hos pappa, så jag, för att jag är ju där på fritids hos pappa ibland. Så jag var ju där efter jobbet idag. Så, och där kan jag inte filma eftersom jag inte får filma de andra barnen och sånt. Så det är därför jag inte har filmat så mycket.
Och på jobbet så satt jag bara och pärlade pärlplatta hela dagen. Och det har ni fått se. Och nu så fick jag order om att städa mitt rum. Och jag tycker inte om att städa rummet, för det är så stökigt. Det är inte jättestökigt på så sätt, utan det ligger mest massa lums överallt. Så nu måste jag städa det. Oj. Och sen vet jag inte vad jag ska göra. Någonting blir det. Men nu ska jag i alla fall städa rummet. Sen så... Vi kanske ska filma färdigt videon. Alltså jag håller på med en video till nu i sommar. En som man bara gör med krok. Här är lite av. Det kan ni få se. Den får ni inte se mer. Och jag berättar inte vad det ska bli. Det blir en överraskning när det kommer. Och om nu allt går som det ska. Och som jag vill. Så kommer videon ut i sommar. Annars kommer den i höst. Men jag hoppas att jag kan få bli färdig med den till sommaren. Så, nu har jag ställt mitt rum och titta. Ingenting på golvet. Och ingenting på skrivbordet. Så, nu har jag ställt. Men, alltså, jag tänkte filma nu. Så jag håller på att ställa fram. Vad skulle jag nu ha? Jag skulle ha denna kamera. För jag ska ha detta minneskortet. Så, den är igång. Så jag kan sätta mig faktiskt. Alltså, för jag måste ha minneskortet som är i denna kamera nu när jag filmar. Men alltså, jag vet inte hur rolig vlogg det här kommer bli för er, för att jag har inte gjort så mycket idag. Sen har jag inte fått vara med på så mycket. Så det blir en rätt kort vlogg det här. Och en sak ska jag ta upp förresten. För det är många som frågade om jag har vloggat nu när jag varit i Danmark. Och... jag gjorde faktiskt aldrig det. Jag tänkte på det massa gånger, men så blev det aldrig. För att nu var jag inte där så länge. Jag var hos min faster i typ 2,5 dagar. Och sen så var jag hos en annan som heter Susanne. Och där var jag också i 2 dagar. Så därför så blev det inte att jag filmade så mycket, utan det var mer att jag var tillsammans med min familj. Så att, men jag ska över till Danmark i vecka 32 och 33. Och då så ska vi hitta på lite roliga saker i Danmark med. Vi ska på göra sammanen. Alltså, det är bara kul. Det är typ lite som Liseberg. Typ. Så dit ska vi. Om det nu inte händer någonting annat. Alltså jag ska vara på campingen med min fasta och Henning, för de har ju en husvagn. Så ni som har så förra året, så har jag ju varit på campingen då. Och sen så, ja, så ska vi göra lite annat kanske. Så jag vet inte riktigt vad vi ska göra allt än, men alltså jag ska vara där i 2 veckor, så då blir det liksom... det blir lite roligare att vara med och se det, eftersom nu var det liksom mer bara att vara hemma med faste och mysa. Men nu ska jag börja filma, så nu måste jag ha minneskortet från den kameran till den här. Nu så har jag filmat, så nu tänkte jag ställa undan mina studielampor på det. För att jag har precis städat, och när man filmar... så mitt skrivbord, det blev kaos igen. Den ska bli, vad ska denna? Ja, ingen aning. Denna. Ta den här utan att någonting ska trilla. Ta ut den så att kanske.
jag typ städat lite. Men det kommer inte hända så mycket mer idag. Klockan är nu 19:11. Så jag tänkte jag avsluta här för det händer inte så mycket mer. Så ni har fått en liten vlogg här nu. Men jag hoppas att ni tyckte om den här vloggen. Så ses vi nästa. Ha ett bra liv. Hej då!